får du en. Tack. En giraff. Vad fin den är. Har du köpt den? Den har jag inte köpt. Den har bytt till mig när jag var i Tanzania. Där såg jag många levande giraffer. De är väldigt fredliga djur. Jag såg lejon också. Giraffen har lång hals och ser bra. Den behöver inte alls vara rädd för lejonen. För lejonen angriper sällan giraffer. När jag var i Afrika bodde jag i en by som låg nedanför Afrikas högsta berg. Det heter Kilimanjaro. Och det är en slocknad vulkan. Den är så hög så den har alltid snö på toppen. Jag bodde på ett hotell på bergets sluttning. Inne i hotellet fanns en matsal. Där satt vi ofta åt. Jag förstod inte vad de sa som jobbade på hotellet. För det var bara vi som var svenskar. Runt hotellet fanns ett stängsel. Och innanför en fin trädgård. Där brukade jag vara. Jag gick och letade efter smådjur bland blommorna och tittade på dem med mitt förstoringsglas. Det fanns många djur där som jag inte hade sett förut. Till exempel gräshoppor som var lika stora som min hand. Och fjärilar. En dag såg jag en bönsyrsa. Den hade trekantigt huvud. Och vassa taggar på frambenen. Den kallas för insekternas tiger. För den äter andra insekter. En dag gömde jag mig i en häck. Och smög på en kameleont. Den balanserade på en tvättlina. Foten är som en tång. Och så stöder den sig med svansen också. Den går väldigt långsamt och försiktigt. Ögonen kan den röra hur som helst. Både framåt och uppåt. Och nedåt och bakåt. Nu tittar den på svansen. En del kameleonter har horn i pannan.
Det var roligt med djuren. Men ibland längtade jag efter någon att leka med. Jag vågade inte gå utanför hotellgrinden. Jag kände ju ingen. Jag förstod inte vad människorna sa heller. Så jag var blyg för dem. En dag kom en pojke till hotellet. Jag undrade vad han ville. Han vinkade åt mig. Då gick jag ut ensam för första gången. Han satte sig på marken utanför hotellet. Tillsammans med en annan pojke. De hade träsaker med sig. De skulle kanske sälja sina träsaker. De undrade nog var jag kom ifrån. Why? Jag skulle vilja ha den där giraffen. Fast jag förstod inte vad han sa. Why? Han pekade på min morakniv. Då kom vi på att vi kunde ju byta. Det var ju bra för honom egentligen. Han gjorde ju träsaker. Och så bytte vi. Och på så sätt fick jag giraffen. Sen tänkte jag på honom varje dag. Och väntade på att han skulle komma tillbaka. Den som jobbade på hotellet sa att pojken bodde i en by. Ännu högre upp på Kilimanjaros sluttning. En dag fick jag följa med dit. Och han bodde med sin familj i en bananodling. Pojken hette Bonifast. Bonifast är bara lite större än jag. Ändå har han slutat skolan. Han hjälper sina föräldrar med jordbruket. De har 3 får, 1 get och 1 ko. De äter bananblad. Bonifas mamma har 8 barn. När pappan har tid över från jordbruket
göra en träsaker som Boniface får sälja. Här ska pappan göra en giraff. Tafadhali nipatie ile tupa. Och kniven måste slipas för att vara riktigt vass. Pappan har många olika verktyg. Och Boniface hjälper sin pappa. Jag vet precis vilket verktyg pappan behöver. Naomba uniwashie moto, eh? Den ska girafferna få mönster. Och då gör Boniface upp en eld. Han hade inga tändstickor. Utan han hämtar glöd från mammans kokeld. Och bär det på ett bananblad. Sen tar han ett fårskinn från taket. Och sätter fast det mellan två stenar. Det är en blåsbäll. När han blåser tar elden fart och börjar brinna. De eldar med det som blir över från träsniderierna. Sen får Boniface lillebror sköta elden. Elden är färdig och pappan in i eldhyddan. Inne i elden har Boniface lagt ett glödjärn. Med det bränner pappan in ett mönster i träsakerna. Bonifas syster kommer med vatten. Då doppar pappan träskaftet i vattnet så att det inte ska ta eld.
alla barnen tittar noga på. De lär sig hur man gör. Pappan har gjort många saker och Boniface packar dem i en säck och går och säljer dem. Det var lång väg till mitt hotell. Först fick Boniface gå igenom många bananodlingar. Sen kom han till en regnskog med stora träd och lianer. Det var som en djungel. Sen kom han till ett högt, högt vattenfall. Det är snö från Kilimanjaro som smälter och blir vatten. Det tog flera timmar för Boniface att gå till hotellet. Och när han kom fram blev jag glad. Jag brukade vänta på honom. Och han lärde mig att säga jambo. Det betyder hej. Och jag lärde honom att säga hej. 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 Så nu vet du hur jag fick en giraff och en vän i Afrika. Men vad betyder giraff egentligen? Det betyder fred. Varför då? Därför att den inte jagar några andra djur. Bra. Hej då. Hej då. Jambo.